varmt välkommen till Maria inspireras av. Jag tycker om att inspirera och ge andra människor möjlighet att utvecklas. Här så bjuder jag in gäster som jag inspireras av och som jag hoppas och tror att du också inspireras av. Vi samtalar om kommunikation, tillgänglighet, ledarskap, idrott och kultur. Tycker du om det här avsnittet och andra saker som jag gör så får du gärna dela, sprida, kommentera så fler får ta del av det. Hej och varmt välkommen hit. Det här avsnittet har ett par speciella gäster som betyder väldigt mycket för mig. Och de här gästerna har också varit lite efterfrågade faktiskt av flera av er som lyssnar och tittar på den här vodden och podden. Och de betyder mycket, inte bara för mig utan för många andra också. Det är ett musikband som både sjunger och tecknar och spelar musik och har nästan 5 miljoner visningar på YouTube-kanalen nu också. Det här samtalet kommer handla om hur det här startade och vi kommer samtala både om mycket glädje såklart men också en del sorg som det här bandet. Om vi har många saker som vi har varit med dem tillsammans. Så jag hälsar Sign Up varmt, varmt välkomna hit. Tack. Tack så mycket. Det känns ju äntligen fick vi till det. Ja, precis. Nu har vi väntat ett tag och vi har försökt och så. Men så har det ju varit en pandemi och det har varit lite andra saker som har hänt också som inte riktigt fått till det så. Men nu har vi precis kommit från en annan spelning som vi har haft och nu är vi samlade här. Jag tänker ändå att vi ska ju börja med dig Jan så får du presentera dig. Ja. Jag heter Jan och det är jag som trakterar gitarren i bandet. Precis, det har vi. Och Matt, han spelar bas. Ja, aha. Och Nina som spelar synt. Men jag sjunger, tecknar. Och tecknar. Ja, jag heter Göran och jag spelar trummor och försöker sköta ljudet också. Det är inte alltid så lätt men det brukar gå. Ja, precis, precis. Ja, och Sign Up, vad är det vi håller på med Nina? Vad är det vi gör? Alltså vi sjunger och spelar musik. Och just det här med tecknena till är väl det som är speciellt för oss. Att vi arbetar med det också. Vadå tecken säger du bara? Vad är det? Tecken som stöd till talet. Som ett alternativ kompletterande kommunikation. Ja, kan kallas. Tack. Ja, tack. Precis. Ja. Alternativ och kompletterande kommunikation. Svårt precis. Att säga. Ja. Det är det. Lite klurigt namn. Precis. Mats, hur började det här då med Sign Up? Kommer du ihåg det? Det var väl i begynnelsen så var det väl så att det fanns två olika band. Alltså, det fanns ett band som heter Las Doradas på Eldorado som är en verksamhet i Göteborg. För människor med funktionsnedsättning. Och så fanns det ett band som hette, jag vet inte, vad hette vi? Vi hette Tärneby Hartman Larsson. Ja, just det. Typ Alingsås Floda-baserat band som av någon anledning, eftersom vi alla har kontakt med vad man kallar det då, i alla fall för handikappbranschen på ett eller annat sätt, så spelade vi på varsitt håll på en kommunikationskarneval i Göteborg, en konferens. Och då var det väl så att vi bara kom på att vi skulle testa att spela ihop. Just det. Just det. Till en annan karneval, väl till karnevalen året efter tror ja, jag. Ja, så var det kanske va? Ja. Jag tror det var men så. Det var väl, den gången var väldigt spännande faktiskt. Första spelningen vi hade där. Och vi, lite tumultartat. Kommer jag inte ihåg. Det var ute på Ågränska. Ja, det var det. Ja. Och då hade vi hade inte digitala trummor utan vi hade vanligt trumset. Men sen började vi repa på Eldorado. Just det. Och blev väldigt sugna på det. Ni jobbade ju på Eldorado då. Och Eldorado hade köpt ett digitalt trumset. Det blev jag så himla sugen på. Eftersom det är så lätt att sköta ljudet med och så vidare. Inte så mycket att bära heller. Det var väl det. Att vi började repa på Eldorado sen några gånger. Och då var vi ju flera också. Vi kom ju in på det. Det var ju tre tjejer och tre killar då.
Mm. Agneta som jobbade på Eldorado. Hon var ju, det var ju ni tre som var Lastorada egentligen. Ja, och Linn också. Och Linn ska vi inte glömma. Vi har fyra tjejer där. Fyra tjejer, så var det. Det var roligt, för man kände ju från början också att vi fick ju kontakt. Alltså det var väldigt roligt, publiken och gillade oss. Alltså det kändes väldigt kvickt, tycker jag, att det gick hem. Ja. Och att vi trivdes så gott ihop. Ja, det var enkelt. Ja. Det var liksom inga... Det bara... Och sen sa vi det att nu får vi nog hitta på. Nu får vi bli ett eget band tillsammans. Mm. Det kommer jag ihåg att vi pratade lite. Hur ska vi göra nu? Vi kunde inte heta Lastoradas och THL. Det blev ju konstigt. Utan ett nytt namn. Sen vet jag inte riktigt med vem som kom på det där med sign up. Nej. Vi pratade om sign in. Vi höll på väldigt många, länge med det där namnet. Ja. Men vi kom på att upp sign up. Ja, just det. Det var bäst. Vad känner du med publiken? Vi brukar ju säga att vi har världens bästa publik. Vad är det för form av publik vi har, Janne? Det är ju väldigt roligt. Alltså, det är ju väldigt många personer med olika typer av funktionsnedsättningar. Och de lever ju ut, och som idag på spelningen, alltså den här killen som dansar hela tiden. Och är fantastisk. Och liksom när vi slutar och så ska vi hoppa liksom. Då skötte han taktpinnen liksom, och så vi väntade på honom och så gjorde vi. Så den glädjen och den känslan och det här man möter tillsammans, det är fantastiskt. Det är ju omöjligt att inte ha en interaktion med publiken, för att det är liksom, det blir så direkt. Mm. Och man har svårt att inte ta till sig det som det uttryck de gör. Och liksom forma det på något sätt i våran musik. Men om vi tänker på hur det var idag, så precis, vi väntade på att han skulle göra sitt hopp. Ja. Och då slutade vi vara blablabla. Och det blev ju sån, och det sprider sig till de andra också. Man såg ju det. Det var ju fler som kom fram där också och ville vara med i hoppet. Visst. Så. Sen är det, tycker jag, lite häftigt just när det handlar om musik. Och att vi inte ens behöver prata med varandra. Vi får inte säga med ord att nu ska vi göra så här. Och det är ingenting man kan förbereda. Utan det är bara någonting som händer i stunden. Mm. Och att vi alla, utan att vi överhuvudtaget har liksom haft någon kommunikation om detta, slutar samtidigt som han hoppar. Ja. Att man liksom har de tentaklarna eller de... ögonen. Eller liksom. Det beror på att vi har samma bakgrund allihopa. Vi kommer ju ur den världen vi har jobbat med killar och tjejer, barn och vuxna med utvecklingsstörning, som man säger då. Det är ju det man har jobbat. Jag har jobbat med musiken, men ni har jobbat på andra sätt kanske då. Men det är hela tiden den. Man söker kommunikationen och man svarar direkt när man får, när man får en gnista liksom så. Man gör ju någonting tillsammans. Vi är kanske inte det mest gillade bandet i världen, men vi är perfekta när vi är här och nu tillsammans med vår publik. Det är vi. För att vi vet ju vad det hela går ut på tillsammans med publiken. Precis, Och publiken är ju, de har ju repat våra låtar hur många gånger som helst. Vi har ju 5 miljoner visningar på YouTube, så att det är klart att de kan ju våra låtar. Och det är ju också en häftig grej, för det är en sak som när vi är ute och spelar, för vi spelar ju på lite olika ställen i landet, att vi också kan säga innan, är det några favoriter eller har ni några önskelåtar, så säg det gärna innan, för då blir det ju ännu större effekt av det, att de kan tecknena och musiken och känna att man faktiskt är med, för det är ju inte alltid att den här målgruppen som vi pratar om får känna det. Nej. Den publiken vi har är ju inte vana att man anpassar det på det sättet, att man kanske tecknar för att de ska kunna förstå alla de här sakerna. Så det är ju så himla häftigt, och den glädjen att vi får se det också. Mm. När de känner igen sångerna och kan vara med och sådär. Och så roligt efteråt också, så menar, de ska bli fotograferade med oss. Alltså det betyder, man märker det så mycket. Ja, Och det är så där gammal tonårsström man hade, tänk om man blir lite... ser det lite egoistiskt. Men det är ju inte det, men alltså det är ju så roligt. För dem, man ser ju hur viktigt det är. Och autografer, och jag menar, de har lite ett eget, sitt eget band lite grann. Wow. Det är lite... Men vi har ju många fans. Det har vi. Som kommer när vi spelar i Göteborgsområdet, och som alltid kommer och vill vara med upp på scenen eller vara med och sjunga.
Och det får de ju. Mm. Att vara med och sjunga, vara med och dansa, vara med och teckna. Mm. Men det är gott. Mm. Men det är någonting med hjärta där som man... Det, som vi får alltså jävligt mycket kärlek. Mm. Mm. Och vi ger ju en del också då. Men det är inte så svårt att ge när vi får så mycket. Det brukar jag tänka. Att det är verkligen ett utbyte. Vi har någonting tillsammans. Mm. Och jag spelar i andra sammanhang också. Man spelar blues och man spelar på klubbar och så vidare. Men den feelingen får man inte. Mm. Man kan sitta bakom trummorna och se att folk dansar och att det svänger och att det är underbart. Men just den här grejen som vi får med den här publiken, den får man inte någon annanstans, tror jag. Nej. Håller du med mig? Ja, jag håller med dig. Och sen är det, jag menar, jag kommer ihåg en grej, Göran, du är himla god, eller vi är god allihop så. Men vi får spela i Borås en gång. Och så var det en av våra fans som hade missat eller hänt någonting med tåget eller bilen någonting. Som kom sista två låtarna och då säger du, det går ju inte det här, alltså vi får spela alla andra igår. Ja. Men nu spelar vi för dig bara. Ja, och så körde vi tre, fyra låtar bara för henne. Alltså det tycker jag säger lite om, det är väldigt kul tycker jag att få spela med er. Alltså det är så god känsla i gänget på det sättet. Mm. Vill du att din arbetsplats ska bli bättre på kommunikation med tecken? Då är mitt grundpaket något för dig. Det har ju gett oss personal jättemycket naturligtvis. Men det har gett eleverna den största vinsten av allt. Att eleverna fått en tecknande miljö. I grundpaketet får du inspirationsföreläsning om AKK, webbutbildning med tecken och uppföljande samtal. Då är det liksom det ska vara jacka på, vi ska upp och äta. Ja, men vi använder tecken hela tiden. Den stora vinningen tror jag för mina medarbetare har varit att de har fått lov att göra den tillsammans. Den har inte bara varit riktad till lärare eller elevassistenter eller någon annan utav alla de yrkesprofessionerna som vi har på vår skola, utan alla har fått göra den. Grundpaketet är ett koncept för alla. Läs mer på mariakrafthelgesson.se. Varmt välkommen! Mm. När du pratar om känslan i gänget så upplever vi har ju jättemycket glädje av det här också. Men vi har ju också upplevt en stor sorg gemensamt. Mm. Och som bara känns jobbigt känner jag då att prata om det så här. Men jag tänker också att det har bundit samman oss. Ska du berätta lite, Nina? Jo, men det var ju vår arbetskollega Agneta som tyvärr fick en hjärntumör. Mm. Och hon blev ju dålig, men hon höll hela tiden, hon pratade ju mycket med oss om att det viktiga för henne var att vara med och sjunga och spela och att just att få ut tecken, alltså att jobba med tecken och att inspirera andra att använda tecken och så. För kommunikation var ju något som hon brann för också väldigt mycket med den här målgruppen. Och då vet jag, vi var och spelade Katrine Holm. Ja. Och då hade hon ganska nyligen opererat sig för att de hade försökt få bort lite av tumören då. Och vi visste nog egentligen inte riktigt hur allvarligt sjuk hon var. Nej, jag tror inte att hon valde nog inte brett. Eller så visste hon inte själv heller, jag vet inte. Men, och då sa hon, vet jag, att vi måste göra... Jag kommer inte ihåg om hon sa när jag blir frisk eller innan det blir för sent. Jag kommer inte ihåg hur hon sa, men då måste vi göra nya musikvideo, eller ny musikvideo. För vi hade gjort i Las Doradas hade gjort en musikvideo genom Eldorados regi, med fondmedel. Ja, som ju Agneta var med på också, och så Linn då. Och hon ville så gärna göra en nummer två, en del två. Och då sa hon att det måste vi liksom komma ut med en sån till skiva, en ny DVD. Så det hade hon liksom hela tiden. Och sen så gick det ju inte så bra tyvärr då, så att hon dog ju. Ja, det var ju tufft. Ja, det var tufft. Och jag vet, vi spelade i källaren vårens första dag med Lale. Ja. Och tårarna bara rann. Ja. För den var så på något sätt, den förknippar jag ju fortfarande med Agneta. Ja, men det gör vi nog ändå. Ja. Och den sången, och den berör ju väldigt mycket. Den är ju lite svår nästan att framföra, för att den är så stark liksom. Men, och innan detta så hade jag ju slutat på Eldorado. Så att vi var, lite grann kände jag att frågan är om jag ska vara med i Sign Up, eller om jag ska liksom, det var ju, jag hörde ju till Eldorado och den delen liksom.
Men efter att Agneta var så liksom fast besluten om att göra skiva till, så kände jag att det finns liksom inte, då ville jag fortsätta. Mm. Och jag tror att det var det som gjorde att vi hållit i så mycket, och att vi också har gjort de här videosarna som har kommit ut på YouTube. Mm. Är ju mycket en önskan, alltså någonting som man ville för hennes skull. Ja. Liksom. Mm. I alla fall har jag upplevt det så utifrån mig själv då. Verkligen, för jag kommer ihåg också det här när Agneta sa det, att när jag blir frisk då ska vi sjunga och spela och teckna mycket mer. Att hon också förstod att det betydde så mycket för oss. Och hade hon inte sagt så då, då tror jag inte att jag hade fortsatt faktiskt. Nej. För att jag kände ju också att det funkar inte. Och jag var ju mycket Maria och Agneta sådär. Alltså, liksom, vi också tecknade mycket då. Ja, precis. Det var du och hon som stod där fram och tecknade. Precis. Ja. Och du spelade keyboard. Ja, precis. Men sen så bestämde vi oss för det. Men jag minns första konserten vi hade utan Agneta. Den var jobbig. Ja. Alltså, många var jobbiga, men just den var ju otroligt jobbig. Ja. Samtidigt så stark också. På Kajsjulotta hade vi spelningen. Precis, just det. Och vi spelade La Dolce Vita på hennes begravning. Ja, just det. En av de låtarna som vi mest efterfrågade när vi ute och spelade. Och som var hennes älsklingslåt. Och vi kunde spela den väldigt mjukt och fint. Ja, precis. Men det var tufft. Det var jättetufft. Men det passar fint för Agneta. Och vårens första dag, som du sa, den finns ju också på YouTube nu. Som en, tycker jag i alla fall, någon form av hyllning till henne. Och ett fint minne, kan man säga. Också så, för att det betyder ju mycket för oss. Men sen så har det också blivit väldigt mycket mer glädje. Vi hade ju mycket glädje då också, och mer glädje tillsammans. Vi har ju några lite sådär roliga historier som ändå har hänt de här åren. Det har hänt en hel del, om man säger så. Det har hänt en hel del. Innan vi drar dem så tänkte jag kanske att vi skulle kolla på den första filmen som vi la ut då, som hette Orientering, hör och häpna. Det var en låt som vi har satt egen text till och stämde överens med framförallt O-ringen 2015. Så det var den första som vi la ut på YouTube när vi skulle göra en film. Ska vi kolla en liten klipp av den? Det gör vi. Vi fick en stad och lycklig, en mötesplats som fylls av. Det var länge sedan. Vad minns du, Mats, från den här inspelningen? Det ser ju, just nu så tittar jag på en bild från en helt annan orienteringstävling. Det ser soligt och fint ut, men när vi spelade in så var det ju iskallt. Det låg snö på marken i andra delar av skogen. Men så att vi skulle stå i våra scenkläder och hålla värmen där, och det var lite tufft, men det var ju lite roligt. Det får man säga. Det är enda gången jag har pluggat in basen i en gran. Precis. Det var inpluggad. Ja, det var väldigt roligt faktiskt. Men kallt. Ja. Och vad hände sen då? Vad gjorde vi sen på O-ringen? Ja, det var ju det. Det var ju en av de roligare grejerna vi gjort när vi spelade på invigningen av O-ringen på Borås Arena. Det var mycket nerver där. Men den härliga känslan att liksom stå och lira, och så ser man hur mycket folk som här. Alla gjorde det. 7000 människor gjorde så. Det var fantastiskt. Orientering, precis. Ja, det var en upplevelse. Det var en häftig upplevelse som vi varit med om då.
Mm. Vad har vi mer innan? Vad har du mer för minnen av att... Nej, men sån här, vi har ju några sådana minnen där det har hänt lite tokiga saker. Ja, just det. Ja, bland annat en när vi skulle till Gröte och spela. Det var något lägerverksamhet tror jag som de hade där ute på Gröte en sommar. Och så när vi kommer över till ön, för jag tror vi hade hunnit komma över till ön. Mm, med färja. Med färja, precis. Ja. Så kom vi på, vad är alla kontakt, alla sladdar? Kablage heter det så. Kablage. Kablage. Ja. Man lär sig nya saker. Ja. Kablage, var är kablaget? Ja. Och då står den kvar i min källare i Floda. Ja. Det är lite svårt att klara sig utan. Den var god alltså. Ja. Men då tror jag vi nämnde det för de som arrangerar detta. Och vi är ju lite, jag tror kanske att vi var lite mer i tid. Vi brukar ha 2 timmar innan en konsert ungefär. Kanske vi var lite tidigare. Vi har nog behövt anpassa oss efter färjetiderna tror jag där. Mm. I alla fall så var det någon snäll som körde båt, alltså en egen privat båt till andra sidan där vi hade bilarna va? Ja. Men vad som körde? Var det du? Nej. Nej. Var det du? Jag körde. Ja. Körde tillbaka till Floda. Ja, just det. Jag försökte fixa så min dotter skulle kunna möta upp. Just eller det. Just det. Ja. Nej, det funkar inte. Hon hade inte nyckeln och så vidare. Så jag körde fort. Ja. Fort fram och fort tillbaka. Ja. Och det blev en bra spelning. Mm. Men det var mycket nerver där. Ja, ja, ja. Ja. Man var inte riktigt säker på om det skulle komma fram. Nej. Och soundchecka tror jag inte vi hann. Nej. Nej. Nej, det var bara att köpa. Ja, vi fick liksom, ja precis. Ja. Men sen dess har jag en checklista, för vi repar hemma i min källare och det som jag tittar på varje gång. Mm. Och varje gång vi har packat bilen, så, precis som idag, vad gjorde jag då? Det är nästan som, du jag var tvungen att gå tillbaka och titta en gång tills jag inte har glömt någonting. Ja, precis. Och det får man inte göra. Då står man ju där. Ja, precis. Vad har du någon kul som du tänker på, Mats? Nej, jag har ingen, vad pratar vi för? Nej, vi pratar om att vi Vetlanda där någonting. Det är ju lite roligt det där att vi är för många, så är vi ju mer, och framförallt Maria och Nina är ju YouTube-stjärnor eller stjärnor i de här videosarna som vi spelar in. Så att när vi kommer ut på ställen där vi aldrig har spelat förut och vår publik får se Maria i verkligheten eller Nina, så då blir de ju alldeles starstruck. De kan inte tro att det är sant. Nej. Att de här människorna från videon faktiskt finns i verkligheten. Ja, ja, det är väl så som alla de stora stjärnor känner sig då, såklart. Ja, det är många som kommer fram och känner så här, finns det? Ja. Kom ihåg när vi gjorde den här förskoleturnén då, när vi spelade med, inte med så mycket. Så många instrument och så. Mm. Väldigt roligt in på olika förskolor. Så kommer det fram en kille och säger, jag har sett dig på vuxen-tv. Ja, precis. Ja, just det. Ja, just att spela på förskolor är himla roligt också. Mm. Att man kommer ut i deras miljö. Då. Ja. Mm. Så det är någonting sånt på gång kanske. Ja, vi får kanske se. Det också. Det var nog också, för att vi i början så spelade, vår första intention var ju att vi skulle spela och göra mer tecken för vuxna ungdomar. Mm. För det fanns ju väldigt lite utav det. Mm. Det fanns ju mycket barnmaterial med tecken. Men det fanns inte så mycket för ungdomar och vuxna. Så det var ju det som var vår nisch från början. Mm. Men sen när vi började spela in filmer på YouTube så fick vi mycket önskemål med barnsånger. Mm. Så lite grann har vi breddat oss efterhand. Mm. Och många som har bara sett oss på YouTube men inte sett oss live blir lite överraskade. För att för att mycket av det som är på YouTube är ju lite mer akustiskt än hur det låter i verkligheten. Mm. Det är ju kajong och lite valgitarr och så. Och så det kommer det här. Unplugged. Ja. Så att jag tror många får ju. Det är också en sån reaktion som vi är vana vid att få, att de liksom, va? Är det liksom, är det rock'n'roll? Även om man kanske inte känner sig jättemycket rock'n'roll, så är det ändå mer än det som man ser på YouTube. För har man inte sett oss live utan bara sett oss på YouTube, så får man ju något annat när man får oss på konsert. Liksom. Ja, det är så. Jag tänker vi ska kolla på ett annat klipp, för vi har ju också många roliga historier när det gäller inspelningarna. Ja. Vi har ju verkligen gått all in på inspelningarna, speciellt i början innan när vi var så otroligt engagerade och hade klädbyten och grejer. Precis, och bland annat så har vi ju ett klipp med en tårta.
Det hände just någonting med tårtan. Ja, så jag tänker att vi ska... Och det fick ju inte misslyckas. Det fick ju inte misslyckas. Det hade bara en chans. Precis, ja. Jag tänker att vi ska kolla på det. Ska vi prata lite mer om det. Mm. Jag vet, ska du leva många lyckliga år. Ett fyrfaldigt leve för födelsedagsbarnet. Du leve. Hurra! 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 Ja, alltså, jag minns fortfarande känslan innan. Ja, det var jobbigt för dig, tror jag. Det var väldigt roligt. Men hur var historien bakom det då? Kommer du ihåg? Hur vi kom på att göra det? Det var alltså, du, Lina, som kom med idén. Jag kan ta en tårt i ansiktet. Lina, du är den lite spralligare gänget liksom, sådär, när vi är på gång. Så att jag för mig att det var du som sa, jag kan ta en tårt. Ja, men jag tror, alltså, vi sitter ju ner och pratar lite om kläder, vad ska vara för liksom, tema på den här sången och sådär. Hur ska vi framföra den? Och då ploppar det upp lite sådana tankar. Liksom. Och en del saker kommer man ju på under tiden, för det kan ju hända grejer spontant. Och så tänker man, det måste man ju använda, eller det kan man göra liksom. Ja. Det här var ju inte så spontant i och med att du hade gjort en tårta. men ja, jag kommer inte ihåg hur vi kom på det. Nej, men jag tror också att vi hade i början när vi gjorde sångerna, så hade vi en tanke att det skulle vara en liten knorr med någonting. Ja, precis. Det kanske vi inte har hållit det ända ut längre. Men det var ju det, för att många, jag har jobbat på skola ganska många år. Och många av de eleverna har ju inspirerat mig till mycket av de här idéerna som vi har fått med. För att jag vet vad de har liksom gått igång på eller blivit. Och jag visste att en sån grej kommer de gilla, de eleverna jag hade då. Så att man får ju mycket tankar utifrån de i målgruppen också. Att man har lite koll på vad de uppskattar. Och sen var det ju väldigt speciellt när vi gjorde den. För som sagt, den fick ju inte misslyckas. För vi hade ju bara en chans. Ja. Jag var ju sådär lite, nu måste jag ta den rätt. Och nu ska du också komma precis när jag ska vända dig om. Och just sådär. Men jag tycker att man ser min äkta glädje. Ja, faktiskt. Jo, du ser väldigt glad ut. Lite mer skadeglädje, är det inte? Kanske att det var väldigt roligt, för sen var det också strand. Ja, efteråt var det ju verkligen så. Det var sån här sprutgrädde också. Gjort en snabbtårta. Så den var ju väldigt så flytande. Och vi får mycket respons på den videon, får vi ju. Att det är väldigt lite spännande. Då får man göra så, precis. Får man vara så busig. Du berättar om en elev som bara... Ja, vi hade ju precis när jag jobbade på ett ställe, så hade vi på morgonsamlingen, så hade vi lite, man fick välja med olika klipp på YouTube-kanal då. Och då var ju några av våra signups-låtar med. Och det var en kille, han valde ofta den här tårtbiten, för han visste att det var jag. Och varje gång så visste jag ju precis hela, åh nej, åh nej, åh nej! Och satt han och blundade, åh nej, åh nej! Och så fick jag ju tårtan ändå. Så han visste ju det, men han var varje gång att, åh nej, åh nej, åh nej! Ja, så att, ja. Och den vill han se varje morgon. Ja. Apropå de upprepningarna, så är det ju många föräldrar också och familjer som säger det, att men ni är vårt fredagsmys, vi kollar på er och just de delarna. Jag minns en gång när vi hade sången med Sankta, eller Ute mörkt och kallt heter den ju. Den är vår mest populära just nu. Jag tror den hade 350 000 visningar eller någonting så här. Och när den hade passerat 100 000 så tror jag att jag stod och pratade med en förälder om det. Och så säger jag, pappan där berättade att de tittade mycket på den. Så sa men jag tror att den var väldigt många visningar där med 100 000 och sådär. Ja, och vi har nog stått för hälften av oss. Då tänkte jag stackars. Ja, precis. Ja. Ja, titta. Ja. Vi hade en annan rolig inspelning när vi hade veckodagssången. Ja, det var ju roligt också. För då stod du framme och sjöng och så skulle Nina... Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag skulle symbolisera olika veckodagarna som försvann. Och för att inte liksom störa bilden så var jag tvungen att springa bakom kameran. Och där stod vi andra pojkar då och tittade. Och det var ju nätt och jämnt hur han fram och ända kom liksom andan i halsen. Det såg underbart ut. Den var lite jobbigare omspelningar på. Ja, det gick inte. Nej. Och jag var ju orolig att den skulle hinna fram till att gick upp som torsdag eller vad precis. Men visst gjorde vi den live en gång i Ulricehamn också när du var ute och sprang i Oda. Ja, det var sån, de hade ett sluttande golv tror jag, i publiken. Så jag sprang och så kom tillbaka, jag var helt slut. Då bestämde jag mig för att jag skulle börja träna, men jag har inte börjat träna än. Nej, det är dags nu. Ja, jag tror med det. Ja, vad tror vi om framtiden med Sign Up då?
Jo, det vi tror jag vi ska spela, försöka spela in lite mer video. Ja, precis. För det har vi liksom nu pandemin och det har varit mycket annat och sådär. Så det vore lite kul. Och det tror jag många väntar på. Och det var väldigt roligt när de fick önska låtar och så hörde man att ja, den torsdagen då tog de det och så kommer den ny nästa torsdag. Precis. Men just det tror jag inte vi kommer tillbaka till. Nej, det tror jag inte. Det är inte riktigt den ambitionen är lite för hög. Inte släppen varje vecka. Nej. Varje torsdag. Men någon gång då. Ja, men lite så. Något nytt är jätte... Det är ju väldigt kul. Det är roligt, roligt när vi gör det också. Absolut. Och så lite mer livespelningar också, Mats. Vad ska vi ha? Ja, jag är nog med för livespelningen. Ja, jag tänkte det. Ja, men det är när vi har haft så här miniturnéer, det är ju väldigt roligt. Ja, ja visst är det. Ja, och det är där att få, när vi spelar lite på lite ute i Sverige så här, och få åka iväg i sin buss och så där, och vara lite ute på turné. Ja. Bo på hotell. Ja, precis. Det är mysigt. Det är mysigt, ja. Det känns lyxigt på något sätt. Leva turnélivet. Ja. Bacon till frukost. Det gillar du. Ja, om man vaknar. Om man vaknar. Den talar vi till. Ja, för det är ju det som är skillnad lite mot andra sådana här rockband som är ute på turné. Att vi har första spelningen 9 på morgonen. Ja, precis. Ja, det är skillnad. Och då är man glad om man har fått rigga upp alla grejerna kvällen innan. Ja, precis. Men det är ju inte alltid det så. Nej. Ja, men det är väldigt roligt. Och vi har ju några sådana spelningar framför oss också. Det, vi ska till Stockholm. Det tycker jag är kul. Det ska vi också. Precis. Det är jätteroligt att det blir 2 nätter. Ja, den här vården och podden heter Maria inspireras av. Jag tänker att jag inte behöver säga varför ni är inbjudna här. Ni betyder otroligt mycket för mig och jag inspireras ju väldigt mycket av det vi gör tillsammans. Ibland är det lite tajt om tid och så brukar jag tänka så här, jag måste hinna det här också. Så här. Och så kommer jag alltid hem strålande glad och känner yes, så mycket energi och inspiration jag fick av att träffa er också. Tänker jag så här, vad Göran, vad inspireras du av? Och när det gäller musiken så är det ju, det är det mötet med publiken, det är liksom mitt snack. Men om man tycker, om du lite djupare inspiration så är det faktiskt alla mina barnbarn. Överhuvudtaget att få umgås med barn. Jag har ju jobbat som förskollärare och alltid jobbat med barn. Men att fortfarande när man blir gammal pensionär som jag nästan är. Så är det att få umgås med barn och liksom vara i deras värld och betyda någonting i deras värld. Det får jag inspiration av. Det är alla olika åldrar då. Vad fint. Från det lilla senaste spädbarnet till de äldre tonåringarna. Nina? Jag skulle säga samma som Göran, men jag ska inte göra det. Men jag håller med dig. Allt det inspireras jag av också. Och mina barn. För jag har inga barnbarn, men jag har barn. Men faktiskt så blir jag väldigt inspirerad av min mammas hundar. Jag mår jättegott av dem. Det låter jättekonstigt. Men de ger mig, kanske inte inspiration så mycket, men de ger mig något annat som gör att man får energi. Och inspiration på något sätt är ju energi, så det är ju lite svårt att skilja det åt. Men att vara umgås med dem är också härligt. Ja, någonting annat liksom. Mats? Ja, jag tänker nog precis på det där med att få energi. För när man spelar musik, då måste man ju vara här och nu. Och särskilt med våran publik också. Måste man verkligen vara fullständigt här och nu. Och det finns inte många andra tillfällen i arbetsveckan där jag har tid att vara det. Så det här att spela med er, det är ju en sorts terapi för mig. Faktiskt att i alla fall en gång i veckan när vi höll på och repade och så här, så nu kan jag glömma allting annat. Nu är det bara musiken som gäller. Stäng av telefonen. Precis. Ja, härligt. Jan. Ja, nu har du sagt alltihop. Jag tycker jag var Nej, men det är roligt. Och musikaliskt så alltså, musik betyder ju väldigt mycket tycker jag. Och sen så är det väldigt roligt. Någonting jag tycker, det är liksom, vad är det för människor bakom musiken och sånt där. Det är spännande tycker jag, artister. Och någon dag har jag tjattat
i huvudet på ju det med Neil Young som är gammal idol till mig då. Men liksom, han har ju en funktionshindrad son. Uh-huh. Och det var en stor upplevelse att få vara i San Francisco då. Där han har haft i 35 år en välgörenhetskonsert där alla spelar. Och när man hör på texter, det är fantastiskt att höra. Hans texter också handlar väldigt mycket om samspelet och kommunikationen mellan hans son och honom. Och det är kul när man upptäcker nya sidor så där, tycker jag, som människor. Och inte bara artisten utan något annat. Mm. Mm. Samspel och kommunikation, det är väl verkligen det vi håller på med. Ja. Mm. Om man vill komma i kontakt med oss så har vi ju lite olika kanaler. Vi har en hemsida där vi kan bli bättre på att uppdatera, ska vi ju säga. Men vi har ju framförallt då sociala kanaler. Mm. Vad har vi, Nina? Vi har Instagram. Mm. Och vi har Facebook. Ja, då heter vi Sign Up Musik och Tecken. Mm. Och där kan man ju också skriva till oss. Och så kan man mejla oss också. Om man vill komma i kontakt med oss på av en eller annan anledning. Vi försöker uppdatera. Nu blir vi kanske lite mer framåt. När vi inte är pandemi heller. Utan när vi är lite mer ute live också. Så då. Och YouTube. Och YouTube har vi ju såklart också. Kan vi inte missa vår stora kanal faktiskt. Men alltså. Så glad jag är för att det här. Glad jag är för att det här äntligen blev till. Stort och varmt tack för att ni kom hit. Då tänker jag ändå att vi kör hands up tillsammans här nu som avslutning. Eller? Lite det var så... precis vad jag tänkte. Ja, du tänkte det också. Vad säger vi då? Hands up, baby, hands up. Precis. Hej då! Hej då! Vilket härligt gäng detta är. Och jag tror du förstår att vi har väldigt roligt tillsammans. Det Sign Up gör väcker många känslor och det stämmer verkligen när vi säger att vi både ger och får mycket glädje tillbaka. Att vi dessutom kan skapa möjlighet för alla att både förstå och kunna uttrycka sig med tecken känns förstås extra bra. Ta gärna del av en konsert så du får uppleva Sign Up live, för det är något speciellt. Nästa vecka så kommer ett nytt avsnitt med en ny gäst. Om du vill veta när det publiceras så får du gärna prenumerera på mina kanaler. Och jag blir glad om du hjälper till att sprida det här avsnittet också så att fler kan få ta del av upplevelserna med Sign Up. Ha en fin vecka så ses vi snart igen.